Hej på er! Jag vill bara säga att det här avsnittet kommer att vara utan spelljud, för det blev jättekonstigt ljud ihop med det spelljudet och micken hamnade på samma ljudkanal och själva micken, ena mickljudet, jag spelade in med två mickar och ena micken. Det blev bara pannkaka och allting, så det blir inget spelljud på den här videon, men det blir musik och snack från en backup-mix som jag har när jag spelar in. Yes, men hoppas det blir bra ändå. Så enjoy och luta er tillbaka helt enkelt, för det här är långa videos. Yes, då kör vi igång. Hej hej och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video här på min kanal och välkommen tillbaka till Skandinavien och SnowRunner och By the Lake som den här kartan heter. Det är nog fan den första gången som vi spelar på den här kartan. Förra veckan då åt folk, då sa jag att vi skulle göra det här, men nu gör vi det här istället. Och till det, ja, då dricker vi en sån där. Hashtag ej sponsrad, men vi ska i alla fall ta oss en sån här nu. Yes. Så för det är så jävla varmt här och sen så behöver jag lite energi. Yes. Vi hoppar in i kartan så här spelet. Den här var inte god. Det var fan första gången jag drack den. Bro. Ja, det smakar lite hostmedicin. Som ni ser, det är bara ångest här. Och det ska vi ordna upp. Vi ska ta och försöka ställa det här till rätta nu. Som sagt, som jag sa i förra avsnittet, eller när jag tänkte ju börja med det här uppdraget, men så tänkte jag ju fel. Nu så ska vi fixa till det här. Så ska vi först bara we're an urgent some junk of film. On top of that driver got stuck. Bring it all here and the reward is yours. Ja. Start tracking. Först och främst så måste vi då försöka på något sätt komma förbi här. Utan att man skapar mer kaos. Så kanske. Jajamän. Aktivate ankor. Ja, men någonting sånt där. Och sen då. Vi måste fixa släpet först. Nu ska vi se. Det ska dit. Helvete, Lars Olof. Vad fan är det frågan om? Flatbed, dens där och deliver to waste. Var är vi? Deliver to wasteland movie set. Men det är någonting här som inte, varför är det så?
Jaha, bricks och grejer. Ja, vi ställer det här till rätta först då. Så. Sen då? Vänta, vi kanske får göra så här. Du är dum i huvudet, Tompa. Sväng då! Går det? Någonting sånt där då? Kan vi ställa ner den här, tror jag. Jag vet inte. Så. Jag vet inte, det här gick ju inte så bra. Eller så går det här bra. Så. Ja, men det kanske går bra här. Någonting måste ju bli bra när jag gör det. Nu då. Release winch. Så. Restore crane. Och då tänker jag liksom lite. Den här jävla. Hur mycket. Den är inte jättehel. Men jag tänkte om man kanske kunde ta sig loss här. Så här då. Går det bättre? Nu kanske. Han kommer loss i alla fall, bara en sån sak. Stopp engine. Men det är så här. Jag har faktiskt förberett. Det här är vi redan förberett. Jävla skit. Det är inte den heller. Den. Då kör du sönder servicevagnen det första du gör. Du är så jävla dum i huvudet ibland. Nu ska vi. Let's save this shit. All these shits.
måste vi fixa i ordning här nu. Jag hoppas på att det inte blir alldeles för långt avsnitt. Annars får vi hårdklippa. Jag kanske tar lite så här tysta pauser så att det går att klippa någorlunda. Sväng då, ditt jävla med här. Det här är ingen barnvänlig kanal, gott folk. Repair. Så. Det var fan. Gick. Nu ska jag se. Nej. Om man kollar där nere nu under soppatanken. 6 av 6, 50 av 50, 300 av 300, 220. Nu, den är fan. Han mår bra nu. Jag säger då det. Då. Det är så jävla dumt. Det är så jävla dumt där. Fy fan. Kom jag fram här ens? Ja, inte fan. Jag vill fram här. Han är stark i alla fall. Jävlar vad duktig han var. Och sen då? Nej. Om jag kan bara rätta upp han lite så kan jag ju faktiskt ta storkranen till hjälp och fixa det här nu. Attached trailer. Jag säger då det. Fy fan vad det här var bra. Så. Nu då. Och så vänder vi på steken. Sväng då. Jävla förbannade skit. Nej. Hur gör vi då då? Så kanske vi kan göra. Jajamän. Så. Nej, men jag vill inte. Nej, vi måste köra fram lite förstås. Så. Nej, det var inte det jag menade. Så drar vi han den här jäveln till rätta nu. Nu så. Jag tänkte om vi kan göra någonting sånt här, då borde vi kunna. Så. Varför kör han in i mig för? Så. Stop engine. Change truck. Och sen. Vänta lite här nu. Activate anchor måste vi göra förstås. Så. Nu så. Nu lastar vi på de här skiten så vi kan komma vidare här i livet.
Så. Och sen så. Undrar om det går då. Den här är ju rätt så lång, den här inga kranen. Så. Och sen release vinch. Och sen så tar vi nästa grej. Så blir det redigt bra det här. Ja. Ni kanske, jag vet inte om ni vill se hela skiten här. Och ner då, så. Vad är release vinch? Så. Vi tar en liten paus, jag ska fixa en sak. Jag kollade keybinden, jag tänkte om jag skulle binda det vi binda vid min stream deck, men det fanns en bra men cool. Varför funkar det inte för nu då? Åh, gud, det där var lite risky business. Då går vi in och kollar i keybindsen igen nu då. Bara se om det går. För där release vinch. Quick vinch. Controls. F, kan det vara det? Vi testar. Varför funkar det inte för? Jättekonstigt. Restore crane tar vi först. Så. Så då. Parkeringsbroms. Och sen activate anchor. Den vill ju inte. Nej, det är något fel. Då gör vi så här. Vi tar en liten paus och ska starta om spelet, tror jag. Nu har jag startat om spelet och nu verkar det funka igen. Yes. Då ska vi försöka lasta på de här sista grejerna. Alltid händer ju någonting, som sagt. När jag är igång. Alltid. Det är konstigt alltså.
Nu ska vi se om det här går. Så. Yes. Nej. Fan. Och ner. Fan, Tompa. Så. Och sen. Så. Och sen ner. Varför går det inte för? Så. Men release winch, ska det vara så jävla svårt? Så. Och sen tar vi nästa, sista. Nu då. 20 minuter bara av det här stöket. Jag skulle ju jättegärna vilja. Nu då. Så. Nej, det gick ju inte. Release winch. Så. Nu då. Restore crane. Och. Så. Stop engine. Så, nu ska vi göra natt till morgon istället. Så. Och vad fan skulle det här jävla skiten nu då? Den. Bricks. Okej. Det ska dit. Den ska också dit. Hur kommer vi dit då? Åh, herregud, vi har kört åt fel håll. Vi får köra ner hit och vända eller någonting. Eller så får man köra runt till skiten här. Ska vi försöka oss på att köra runt? Vi kör ut här. Jävla dumt. Men nu är det så. Nej, det där var ju jävla dumt också. Det var fel kärra. Diflock är också always on. Det var ju bra det. Och jävlar. Unpack, pack cargo. Så. Och sen får vi ha lite blink eller blink här. Jag tycker det är trevligt. Jag tycker det är trevligt, ja. Väldigt trevligt. Tänk så hittar vi en skyrre väg alltså. Det vore ju jävligt bra. Nu har vi ju faktiskt. Var är du på väg någonstans? Din lilla idiot. Så. Tänk så lyckas vi komma fram på ett väldigt bra sätt.
Det känns inte som det just nu. För principen att vi kör åt helvete känns väldigt angeläget just nu. Nej, det känns inte väldigt angeläget, men det känns jävligt nära just nu. Så kan det gå. Men ni vet ju vad som kan hända, eller ni vet ju inte vad som kan hända när jag är ute på mina strapatser. Det har ni ju sagt själva. Det vet inte jag heller. Så det är ingen som vet. Ingen som vet. Ingen som vet. Åh jävlar, kula. Men det var inte den jag skulle. Vilken kom jag åt? Nej, vi får för fan, vi får backa. Så, nu då. Så vi håller oss på torre land, eller torre land. Kletiga land, det är ju så jävla grötigt och sörjigt här. Hur är tutan på den här? Det har vi inte testat. Inte bra. Nej, fy fan vad det var dåligt. Kommer vi fram ens här nu då? Är det de här jävla stöttebenen som tar i? Nej, det är det inte. Vad är det som tar i nu då? Det vet jag inte. Vad är det som tar i ens? Det är det här jävla saken som tar i. Förbannat. Nu då. Se vad du kör också. Det är ju också en bra idé. Väldigt bra idé. Tror du? Mm. Där ligger också ett jävla släp. Det vet jag inte ens var det kommer ifrån, om det är jag som har gjort något dumt. Nej, vi har knappt varit på den här kartan. Jag har typ bara tagit ett ärovarv på det här, på den här kartan. Och bara kollat, se vad som finns. Så var inte oroliga, det behöver inte vara någonting så. Nej. Han är lite seg där. Kolla dojerna, de är inte jättebra där alltså. Inte alls. Det är inte något bicykletas anpassat. Så kan du väl inte säga, Tompa? Jo, det kan jag, för det är väl det det är. Det är alltså kladdigt på marken. Det är ju det jag menar. Nu kommer jag köra sönder den här trucken bara för att jag inte tar det försiktigt. Jag tar det aldrig försiktigt. Nu lät som att jag sa att det var en uppmaning, men jag tar det aldrig försiktigt. Nu då? Nu måste jag bara se. För det första, soppan klarar vi oss på. Ja, vi ska ju inte till vänster i alla fall. Jo, vi ska ju för fan till vänster. Du dum huvud.
Vi kör dit. Vänster it is. Vi har ju lite kärror på den här kartan som kan vara behjälpliga om det är så att det behövs. Vilket är utomordentligt trevligt. Dock så vet jag inte vad det är som vad vi har på den här. Står det någonstans vad den är, vad den har för någonting? Nej, det gör det ju inte, såklart. Kan det vara... Det ser ut som att det kan vara en high saddle på den här. Ja. Nu är inte det här någon stream, så jag kan inte fråga någon av er heller. Om jag inte har hittat på någonting eller kommit på vad det är för någon koppling på den här, så skriv en kommentar om ni vet vad det är för koppling, om det är en hög eller låg sadel eller en western sadel, dressyr sadel. Sluta, Tompa. Det är inte någon som förstår ändå. Det är ingen som fattar. Det är ingen som vill höra på dina dumdristiga... ...karkade skämt. Då ska vi se... Det här var ju nästan en väldigt fin... Ni får hänga på en tumnageltime här. Så. Weather. Clear sky. Det här är en jävligt snygg bild. Men det var inte den jag skulle ha. Så. Och sen lite mer färg, så. Ja, men det blir bra. Så, nu kör vi igen. Lite tumnagel behöver man. Åh, oh, herregud. Varför ens lägga ut så stora stenar här? Bara en sån sak. Nu måste jag bara veta var jag ska någonstans med mitt liv. Det spelar egentligen ingen roll vilken av vägarna... Jo, det spelar roll. Vi tar vänster. Det är också en sån här sak. Fan är det nu då? Det är en jävla... Det är en jävla stocken här. Undrar om vi kan ta oss förbi den på något sätt så här då. Det här kommer inte gå. Nej. Kolla här. Den har fastnat. Ja. Kul som jävla fan. Stopp engine. Vilken var det här nu då? Det är den där.
den är ju jävligt bra den här. Han är ju starkare. Så vi kan nog lyfta släpet lite på plats, kanske. Om vi kan det. Om vi kommer hinner dit innan soppan tar slut, bara en sån sak. Eller om vi kör sönder, inte hinner köra sönder den här jävla biljäveln först. Så. Och sen den är så jävla hög också den här, så man kan ju skärpa också, bara en sån sak. Ska vi köra fram? Ja, vi kör rakt fram här. Nu smäller det. Nähä. Var är vi någonstans? Ja, det har vi kommit rätt långt alltså, jädra. Det är väl den här som vi måste ha. För jag tänker vi kom... Det är den här som kan ta sig fram tillräckligt bra och den kan lyfta på både kärs och tärs. Så det blir bra det här. Det blir fruktansvärt bra. Nu ska vi se. Där har vi lite laddör och sånt som vi kan använda oss av. Då kanske vi ska tanka upp den här och se till att den finns kvar i området så att säga. Kör då! Jävlar! Det blir nästan oklippta videos det här. För jag får ju sån skit om det är så att jag inte... Eller om jag klipper ner för mycket. Då får jag väldigt mycket skit. Inget hat, utan det är bara att ni blir besvikna på mig helt enkelt. Ja. Ni vill ju vara med hela resan. Då säger jag vad det är också. Nu ska vi se om vi inte är framme snart. Soppan finns i alla fall. Just det, sen har vi ju soppe på taket också. Vad är det där nere då? Är det någon slags glamping? Eller någon skit? Eller så är det bara folk som tältar och har kul i natura. Wiu. Ja, skärp inte nu för då är du ute med oss. Så, om jag tänker att vi kanske kan få tag på den här jävla kvistjävna stocken. Så ja. Nej, det gick inte. Så. Och sen activate anchor. Anchor. Så. Och nu då.
hur gör vi nu då? Jo, nu ska vi försöka göra så här. Det kommer inte gå bra, tror jag inte i alla fall. Så. Och sen så gör vi om det här igen. Egentligen skulle man ha lite multiplayer här, men så. Kan man slita? Så kan man göra. Nu, gott folk, nu tar vi och change truck här. Change truck då. Om vi gör så här då. Vi skjutsar den här lite. Nu då. Så. Restore crane. Stop engine. Sådär. Nu då. Kom vi loss nu? Jajebula! Det där gick bra. Fan vad jag är smart idag. Jag är så jävla smart. Ja. Akta så du inte blir överintelligent och stuckar havet, för då blir det bara elände i det. Kommer jag runt? Jag kan inte köra där. Du lär, måste köra runt till skiten. Nej, det är ju bara, det är som sagt och gjort liksom. Att köra fast om man skulle köra upp däremellan, det tänker jag inte göra. Nu när jag känner mig så överintelligent och så det är dumt att stuka havet. Kom jag runt här nu då? Jo då. Jajamän. Oj, jag ber om ursäkt för mitt fladder i fladd. Med kameran och grejer. Nu måste jag bara kolla så vi är på rätt väg. Jo, vi ska hit. Så. Nu så. Det här var ju inte bra. Nu är vi uppe i 3/4 här, inspelning. Det kanske inte blir riktigt det, men... Nu ska vi se. Så då. Nu går det bra. Ja, det är fan om det gör faktiskt.
Vi kör på i alla fall. Om man kan köra upp lite. Nej, fan. Nu fick vi i alla fall tag i trädet där. Då går det bra. Ja, ni får tumma upp för det här, den här strapatsen. För fy fan vad jag var duktig som löste alla problem här åt er. Fast ni hade inga problem. Det var jag som hade problem. Ni hade inga problem alls. Ni är bara så väldigt snälla som tittar på de här jävla äventyren. Var ska vi någonstans? Hit ska vi. Så. Säger det puff nu när vi kommer hit? Nej, gör det inte. Nu läste jag inte vad det stod. Ja, men... då var det fixat. Jag vet inte fasen vad det var det stod nu då. A traffic accident. Där är den. Och den ska till parkinglott. Nej, det ska vi inte ta nu i alla fall. Yes. Men. Det var det. Gud vad bra. Väldigt bra. Ja. Då har vi ju faktiskt på 45 minuter lyckats ta oss igenom ett helt avsnitt till. Jajamän. Åh gud. Ja, så får man ju faktiskt göra. Tycker jag ändå. För att det är värd att sträcka på mig. Yes. Men tack för att ni har tittat. Glöm inte att tumma upp den här videon och lägg en kommentar. Skriv vad ni vill. Egentligen, ja. Ja. Jag ska försöka komma igång med dagens fråga också. Skriv gärna själva, till exempel. Men ni kan göra så här. Kom med lite förslag. Och så kan jag leta upp vad ni själva skulle kunna vilja att det ska vara för dagens fråga. Så kan jag faktiskt fästa den kommentaren då. Så om ni vill skriva fler förutom dagens fråga. Så vill jag att i dagens fråga får ni i så fall bara skriva en separat kommentar. Och då kan du skriva först dagens fråga, kolon, och sen dagens fråga. Vad då själva frågan är. Ni förstår vad jag menar. Och så den frågan som jag då tycker är verkar trevligast kan jag då fästa i kommentarsfältet. Yes. Med det sagt, tack för att ni har tittat. Glöm inte att ni är helt underbara precis som ni är. Och ni duger precis som ni är. Kärlek, respekt, puss och kram. Hej.